Varm. Det är inte på samma sätt som förra. Nej. Funkar mycket bättre. Ja, det är som din funkar nu. Oh. Oj, nu kommer sin med den mitt från början.
uppmärksammare på mattatavlor. Tänk att köra slut på batteri. Ja, gör det gubben. Typ nu då. Jag beter sig precis som din gör nu. Jag vet att han ska... Sakta in lite grann. Titta på hur det blinkar liksom. Eller vad heter det? Grönt. Nej, det finns ingenting. Eller kan det vara cut-off liksom? Nej. Cut-off? Ja, ja. Mm. Det måste vara det som skruvar på din. Ja. Ja. Inställt på det från början liksom så. Ja.